Vi släpper ut det. Hinner vi ta en till med dig som får kanske tillbaka i det mörka eller någonting? Ja, kanske kan. Hon springer runt i alla fall. Ja, men alltså
lite försiktig, men hon verkar inte vara direkt jätterädd av att gå in där. Ja, men precis. Men hon vågade, hon kikade ju bort att jag stod kvar i dörren där, men hon vågade ju gå in i alla fall liksom. Så det var bra. Tack så jättemycket. Ja, hon, det var rätt bra. Hon var runt ordentligt tycker jag här inne. Liksom. Nej, lite i dörröppningen där nu liksom. Och så i början så här. Ja, precis, precis. Men det var rätt okej. Det var inte så att de sprang och gömde sig åt mig liksom direkt, tycker jag. Kom igen. Var det som hade en påse till, eller? Hade du en påse som var min? Så ska jag.